Jag ska bestämma f av 2 och det betyder att jag ska ta och byta ut x:et i funktionen med en 2. Så f av 2 är lika med 3 gånger 2 upphöjt till 2. 2 upphöjt till 2 är 4. Så 3 multiplicerat med 4 är lika med 12. Så svar f av 2 är lika med 12.